つらい席になる。本当にやつらい席。バロナスト。やめまして。ギリアベンダー、ヨーリンファンダーバーガー、ドローレール、ウォーケファンダーバーガー。Niklas Lundberg och sist Jocke Jansson. Och Emilsson är uppe igen och...
tredje platsen här ligger på fjärde. Så blir en lucka där och kommer då Nally Höök. Gör det om Hjalmar så ser vi Andreas Nilsson. Vi har inte tid men protesten här, men vi vill gärna bli färdig då. Lukas Elina upp i ledet. Vi har Kim Fredriksson. Johan Kalin, det är en jobb i det. Det är en stor direkt där.
Thank you.
slutet. Final för seniorer. Väldigt jämfin start. Det är Jocke Dahlberg. Det är Stort grattis till Jocke Dahlberg, vinnare!